Nu ska du få tre goda råd från en erfaren bärgare. Nummer ett, först och främst, teckna en vägassistansförsäkring. Då slipper du ju självrisken. Nummer två, den gäller för alla som kör fordonet. Viktigast av allt, välj en försäkring där du slipper vänta. Jag ordnar 100 kronor rabatt på assistansgårdens väghjälp. Klicka nedan och får veta mer.